Våren är förnyelse. Rensa bort gammalt bråte. Ett fyrfaldigt leve för våren. Det är så vi hör i många valborgstal så här års. Och det är ju det vi vill höra och så vi känner nu på våren. Det kan definiera också vår bild på elden. Vi har ju ingen riktigt stark koppling idag till elden. De flesta människor får inte sin värme ifrån en brasa. Utan eldar kanske någon gång för att det är mysigt. Samma sak med valborgseldarna. Så kanske vi går och slänger några pinnar. Inte för att vi måste eller behöver, utan för att det är en känsla av en tradition. Det hade varit mycket lättare att kanske bara slänga de pinnarna någon annanstans. Men det är en symbolisk handling och den knyter oss till en äldre tradition. Och att tända valborgsbrasor, eller våreldar, är någonting som vi haft i Sverige och Finland och i vår närgeografi under ett mycket långt tag. När man började under 1400-talet att fira Sankt Walburga, så kanske det passade in i en äldre tradition att just ha vårbrasor. För våreldarna och vårbrasorna, det är ingenting som sker direkt på Valborg och har någonting förknippat med det, utan man eldar till och med idag vissa gånger istället för på påsken. Något som påsken och Valborg har gemensamt är vår tro på häxor under den här tiden. På påsken har vi påskkärringar och på Valborg så tänder vi eldar för att skrämma bort häxor. Att häxan ska ha någon sorts betydelse under våren är ju starkt kopplat till de här två traditionerna. Det här tyder kanske på att det är någonting som vi har med oss från en gammal tradition innan kristendomen. Då kanske ni undrar hur det har gått med begravningar och eld i Sverige. Jo, Sverige är det land efter Japan som har flest krematorier i världen. 1887, den 15 oktober, så hade vi vår första kremering i Sverige. Och sedan dess har det bara ökat och ökat. Idag så kremeras nästan varenda människa som går bort. Men det här är ju ingen process vi ser idag. Så på det sättet så har vi ju återgått till en 2000-årig tradition som vi hade innan kristnandet i kombination med den kristliga begravningen som vi har haft sedan dess. Vår relation till elden idag kanske är som en valborgsbrasa. För en timme varje år så brinner den våldsamt och härligt och fyller oss med hopp och tro.